Och då ska vi se om vi kan fördjupa oss ännu mer i det här med Cecilia Linde som är föreståndare för Centrum för digital humaniora här på vid Göteborgs universitet. Välkommen Cecilia. Tack. Tack. Det finns yngre människor som aldrig läser böcker. Det finns äldre människor som aldrig läser science fiction. Vad skulle de kunna ha gemensamt framför en dator? Rymdresa kanske? Rymdresa är en ny sorts dataprogram. En litterär essä och antologi i ett medium som de flesta unga människor är intresserade av. Så skrev Kerstin Ekman, författaren Kerstin Ekman, hon programmerade datorspelet Rymdresa 1991. Och det jag läste nyss i baksidestexten, eller instruktionsbladet hämtad från det här datorspelet. Det sägs att Ekman började programmera för hon hade långtråkigt på resorna ner till mötena med Svenska Akademin i Stockholm. Och det här Rymdresa, det består av olika världar som man ska ta sig igenom. En robotvärld, en möjlig värld, undergångens värld, stjärnvärlden och rymdvärlden. För att kunna göra det så måste man svara på frågor. Ganska svåra frågor om rymden, astronomi och så vidare. Man måste alltså ge sig ut i uppslagsverk. Det räcker inte med att befinna sig bara i datorspelets värld, i datorspelets DGS. Man måste också har läst en roman. Man måste ha läst Stanislav Lems science fiction-roman Segraren för att kunna ta sig vidare i spelet. Och då kan man, för att kunna svara på frågor som när en av de döda på Kondor blir undersökt med fonendoskop, och de har först måste fått lära sig vad fonendoskop är tidigare i spelet, ekar det sista ord som han tänkt eller uttalat. Vilket ord är det? Jo, det är mamma. Och så tar vi oss vidare i spelet. Och när man har lyckats svara på alla de här ganska svåra frågorna, och när det kopplade till romanen så handlar det inte bara om att svara på den här typen av ganska enkla frågor, utan Kerstin Ekman vill här fostra spelaren i en sorts litterär kompetens. Det ställer krav, intellektuella och känslomässiga krav på spelaren. Det förutspådde att det här skulle bli årets julklapp i Computer Sweden samma år. Jag vet faktiskt inte om det blev så. Men jag vet att det har använts mycket ute i skolorna. När man lyckats ta sig igenom hela det här spelet så får man förstås en belöning. Och vad är då det? Jo, det är ett citat ur världslitteraturen. Det kan vara det här som fantasi och verklighet, men det kan också vara ett citat ur Aniara. Det varierar. 5 år senare så publicerar Kerstin Ekman Gör mig levande igen. Och den vill jag rekommendera alla att läsa för att det är en av 1900-talets bästa romaner och inte minst en helt nödvändig läsning idag i tider av främlingsfientlighet. Men i den här romanen Gör mig levande igen så ser vi hur Kerstin Ekman använder sig av datorspelets eller programmeringens språk i skönlitterär form. Och Kerstin Ekmans ambition och intresse för programmeringsspråkets uppbyggnad och kunskapsteoretiska betydelse är nu, 25 år senare, fortfarande en helt aktuell fråga inom det som vi kallar för digital humaniora och som Pelle Snickars i sin lysande föreläsning också var inne på. Den brännande frågan, måste humanisterna nu lära sig programmering? En sån fråga. Men det handlar också mycket om att rymdresa, som ni ser här, den går ju inte att spela idag förstås. Vi har såna här disketter. Det går inte. Vi får leta upp, vi får göra en mediearkeologisk utflykt och leta upp en gammal dator så att vi kan spela det igen. Och det går ju förstås än så länge. Men hur ska vi bevara, hur ska vi tillgängliggöra sånt här material, digitalt fött material för framtiden? Det är en av huvudfrågorna i ett forskningsprojekt som jag just nu är involverad i, som är finansierat av Vetenskapsrådet.
Det är en väldigt lång och otymplig titel, men det heter Representationer och omkonfigureringar av det digitala i svensk litteratur och konst 1950-2010. Vi är fyra forskare som undersöker på hur digitaliseringen på olika sätt har påverkat de litterära och konstnärliga uttrycken under 60 år. Alltså både hur digitaliseringen har påverkat den tryckta litteraturens form och innehåll och hur det med hjälp av digital teknik skapats litteratur som enbart kan läsas via datorn. Till exempel tidiga försök mellan datatekniker och konstnärer, datatekniker från Saab och konstnärer och så vidare. Vi har tidigare sådana exempel från 60-talet. Ett par lite nyare exempel, förutom Ekmans datorspel, Karl-Erik Talmus, det kallas för den första diskettromanen som kom ut 1992. Det är ett exempel. Ett annat exempel är Johannes Heldéns verk, hans digitala verk. Det här är en av hans dikter. Och det här är några exempel, eller det här är de här frågorna som ryms inom det här forskningsprojektet. Ryms också då inom begreppet digital humaniora. Jag har blivit ombedd av att ganska kort, både översiktligt och med djup, att förklara vad digital humaniora är. Så jag tänkte försöka göra det. Det passar väldigt bra också efter Pelles väldigt skarpa beskrivningar. Så att jag kommer försöka förklara hur jag ser på begreppet digital humaniora. Och sen blir det som en, liksom en kavalkad av forskningsprojekt. Och jag har inte riktigt möjlighet att gå ner i djupet på dem, utan det får bli ganska skissartat och ytligt. Jag hoppas ni har överseende med det. Vad är då digital humaniora? Jo, det är ett fält, ett framväxande fält, fortfarande väldigt starkt framväxande fält, både internationellt och nationellt. Och det pågår en intensiv dialog om vad digital humaniora innefattar, var går gränserna? Och det är många frågor som relaterar till DH. Kommer det att integrera digital humaniora att integrera så mycket i den liksom traditionella humanioran så att den förlorar sin kritiska, vitaliserande och emellanåt ganska provocerande potential? Vad är digital humaniora egentligen, får man ofta höra. Och som många av er förstås redan vet så finns det en tradition som går tillbaka till slutet av 1940-talet, internationellt kallat humanities computing, som handlar om att använda datorn som verktyg för att analysera stora mängder text. Och det gör man ju fortfarande inom digital humaniora med olika metoder. Men i början av 2000-talet så såg man att fältet hade breddats avsevärt och man gjorde väldigt mycket mer med hjälp av digital teknik. Man tog ett bredare grepp och så kallade man det för digital humaniora, eller digital humanities. Och idag finns det centrumbildningar, humaniora-lab och så vidare vid de flesta stora universitet i USA, i Storbritannien och Tyskland har kommit väldigt långt, Australien och så vidare. Och i Sverige så finns det, som ni kanske redan vet, ett digitalt humanistlaboratorium uppe i Umeå, ett digitalt humanistlaboratorium i Lund. Och de gör sinsemellan ganska olika saker, olika verksamhetsinriktningar. Nu har vi en centrumbildning här vid Göteborgs universitet som jag kommer att prata lite mer om längre fram. Och det finns också ett nyligen inrättat forum för digital humaniora vid Uppsala universitet. Och bara för några veckor sedan så fick Linnéuniversitetet ett anslag för att man också där skulle satsa på digital humaniora i form av en, jag vet inte om det blir en centrumbildning eller vad det blir, men även där satsar man nu på detta. Och de här olika initiativen gör ganska olika saker i Sverige, olika fokus. Men jag kommer mest då att tala om vad vi gör i Göteborg. Det finns de som hävdar att skala, eller scale, är det som kännetecknar digital humaniora. Alltså att nu kan vi söka och hantera stora mängder data, big data. Istället för att analysera, och nu är jag litteraturvetare så jag talar om litteratur här. Istället för att kanske läsa eller analysera 2 eller 20 romaner i en studie så kan man nu läsa 20 000 eller 200 000 eller datorn läser åt oss. Men förutom då nya verktyg och den här typen av big data, att det ger oss fantastiska möjligheter att spåra mönster och se nya tendenser i stora material, det innebär ju en revolutionerande egentligen möjlighet för analys. Men det väcker också frågor förstås. Och jag vill ta ett exempel. Vid The Shoah Foundation Institute i USA, som ligger vid University of Southern California, så finns det 52 000 inspelade vittnesmål från förintelsen. Skulle man lägga cirka 2 timmar på att titta på varje vittnesmål, då skulle det ta 24 år att titta på alla. Och då måste man spendera 12 timmar om dagen för att titta. Vilket ju förstås är omöjligt. En datamaskin däremot skulle kunna gå igenom alla.
Men vad betyder det när vittnesmålen blir data, statistisk analys, kompakta visualiseringar? Innebär det att vi avhumaniserar offren igen? Skulle det vara möjligt att bygga in en etisk dimension i algoritmen, en algoritmens etik helt enkelt? Det humanistiska perspektiv på djupet påverkar också programvaran. Det är frågor som har lyfts och ställts i en nyligen publicerad bok om digital humaniora. Det digitala är förstås inte bara en teknik utan det är en kunskapsform, precis som Pelle var inne på, som innebär att vi får nya perspektiv på såväl humaniora som på pedagogik och på historien som sådan. Men för att försöka sammanfatta digital humaniora i några punkter så kan man beskriva det som att teknisk utveckling av digitala metoder för humanistisk forskning, forskning som bedrivs med digitala metoder och material, digitalisering och tillgängliggörande förstås, forskning på nya medier, informationssamhället, digitala objekt som digital konst, digital litteratur, visualiseringar, multimediala sensoriska miljöer och tekniker, nya publiceringsformer, det digitala som en kritisk lins på humanistisk kunskapsproduktion, humaniora som en kritisk lins på digitaliseringen. Och några av de här frågorna arbetar vi med vid Center för digital humaniora här i Göteborg. Det har funnits i ett år. Det startades av Mats Malm, professor i litteraturvetenskap, och jag tog över som föreståndare efter honom i somras. Vi arbetar väldigt nära ett nyinrättat centrum för kritiska kulturarvsstudier vid Göteborgs universitet. Och vi befinner oss förstås nära den väldigt långa traditionen av att arbeta med språkteknologi och humanities computing som finns vid Språkbanken vid Göteborgs universitet. Och litteraturbanken är också knuten hit. Det finns många andra områden dock som vi arbetar med i Göteborg. Och i år så medverkade vi i ansökningar till Riksbanken och Vitterhetsakademin och Vetenskapsrådet är en rad olika ansökningar som handlar om att tillgängliggöra och digitalisera kulturarvet. Upprätta arkiv, till exempel. Vi har en ansökan inne tillsammans med Sjöfartsmuseet. Vi har ett projekt som handlar om spanska exilmiljöer i Italien under 1900-talet, ett digital humaniora-projekt. Vi har en ansökan som handlar om förmedling av humanistisk kunskapsproduktion. Hur har den förändrats under digitaliseringen? Vi har en ansökan inne som handlar om the quantified self. Alltså det har blivit allt vanligt att man registrerar sin vardag med hjälp av olika appar och olika tekniker. Så man är ute och joggar eller man promenerar så loggas det och registreras då i olika, ja, via mobilen till olika molntjänster. Hur påverkar det våra liv? Hur uppfattar vi våra kroppar i tiden, en sån här tid av att kvantifiera sig själv? Ett projekt som vi har kommit lite längre med, det kallar vi för The Moravian Life Stories. Och det är ett arbete som leds av Christer Ahlberger som är professor i historia. Och jag också, det vi leder tillsammans. Och det kretsar kring Lebensläufe. Alltså självbiografiska levnadsberättelser. Författare av anhängare till hernutismen. Det var en kyrka som formellt bildades 1727 i Herrnhut i Tyskland, sydöstra Tyskland. Och en central idé i den här nya kyrkan, det var att medlemmarna, man uppmuntrades att skriva en självbiografi som sen lästes upp vid begravningen. Vissa av dem blev så populära så att de trycktes, så att i kyrkans regi så utvecklades det därför för sin tid ett väldigt modernt tryckeri och översättningsverksamhet. Den anledningen så byggdes det då ett arkiv i Herrnhut 1762. Och det här arkivet hade då som sin huvudsak att bevara levnadsloppen. Och när missionen i den nya världen tog fart under slutet av 1700-talet så etablerades ett nytt arkiv i Bethlehem i Pennsylvania. Och de hade då i stort sett samma uppgift att samla in de här levnadsberättelserna. Då har vi fått tillgång till i samarbete med arkivet i Herrnhut och arkivet i Betlehem får tillgång till den metadatan som finns kring de här levnadsberättelserna. Det rör sig om totalt 60 000 och de är inte digitaliserade. Ett litet antal är digitaliserade, 5 000 kanske. Så vi jobbar nu med att tillgängliggöra metadatan. Alltså vad de här personerna som skrev levnadsberättelserna, när föddes de, när dog de, var föddes de, var dog de och hur rörde de sig i världen. Så vi försöker visualisera deras rörelse med hjälp av den här kartan. Och det här projektet då är ett samarbete mellan Göteborgs universitet och Bucknell University.
Och vi hoppas nu kunna söka pengar för att få digitalisera hela materialet och också koppla upp andra sådana här arkiv i Europa. Så det är ett exempel på ett projekt. Ett annat intresse som finns för Centrum för digital humaniora här i Göteborg, det är inte enbart att tillgängliggöra och lägga ut digitaliserat material så här. För att bara för att det finns digitaliserat, och det vet ni, så behöver inte det betyda att det är tillgängligt. Pelle talade här om de öppna datan och SOU:erna och så. Och en fråga som vi diskuterar ganska mycket, det är hur kan man demokratisera kulturarvet så att det blir tillgängligt, inte bara öppet utan också tillgängligt och sökbart. Så vi har tillsammans med Chalmers tagit fram ett väldigt enkelt gränssnitt för att göra riksdagsmotionerna sökbara. Här har jag bara sökt på digitalisering, så får man en enkel graf och sen med olika så kan man gå in också och se nyckelord för de olika motionerna. Väldigt enkelt, vi har tagit fram det helt nyligen så det är inte klart, så att ni får se här någonting som inte är riktigt färdigt. Men det är ett sånt sätt för forskare att kunna jobba med att försöka få in forskningsfrågorna i gränssnittet. Vi har talat med forskare på Göteborgs universitet. Vilket behov har ni? Vilka frågor ni liksom skulle vilja få in i de här gränssnitten? Så har vi tagit fram ett ganska så enkelt gränssnitt då, i samarbete med Chalmers. Ett annat projekt. Vi är också intresserade av lite mer experimentella och utmanande ingångar till kulturarvet. Och ett sånt projekt som finansieras av Riksbanken och Vitterhetsakademin, det heter Hur frammanas konstnären ur arkiven, exemplet Arosenius. Det här projektet leds av Mats Mall som är professor i litteraturvetenskap. Och det syftar till att konstruera ett nyskapande digitalt museum över Ivar Arosenius. Målningar, brev, fotografier och också en rekonstruktion av hans hem. Tanken är att man ska samla olika versioner av Ivar Arosenius målningar på Göteborgs konstmuseum och Nationalmuseum i Stockholm. Så det är ett samarbete med de minnesinstitutionerna. Liksom foton, anteckningar, brev och andra dokument och hans arkiv på universitetsbiblioteket i Göteborg. På en webbplats. Det ska också gå att kliva in i en digital rekonstruktion av Ivar Arosenius hem. Som kommer att skapa med hjälp av hans målningar ur material av arkivet. Och så här ser det ut där Ivar Arosenius hem var tidigare. Jonathan Westin och Dick Claesson jobbar väldigt mycket med att försöka rekonstruera det här huset. För att på den platsen där det här huset stod, den tomten, ska man nu bygga en biltvätt. Så man jobbar väldigt hårt. Dick Claesson och Jonathan Westin jobbar väldigt hårt för att försöka stoppa detta, men det verkar vara omöjligt. Så att nu gör de så mycket de kan för att samla in materialet från den här platsen för att försöka göra en digital rekonstruktion. Och jag vet att Dick Claesson, som är Litteraturbankens en av de eminenta redaktörerna för Litteraturbanken, är här idag. Så vill ni prata med honom om detta projektet, så ställer han säkert gärna upp. Men tanken är då förstås att försöka rekonstruera det, men också att kontextualisera ett arkiv av fotografi och brev och så på plats. Och det här är egentligen skapat av en spelmotor. Det är programmerat, tror jag, i Unity, så att man rör sig kring den här platsen och så kopplar man upp då olika fotografier och andra artefakter kopplat till Ivar Arosenius liv och verk. Men hur gör man stora material inte bara sökbara utan också navigerbara? Hur kan vi kritiskt förstå visualiseringar och inte bara bländas av dem? Hur synliggör man olika lager av kritik och komplexitet i arkivgränssnitt eller i en visualisering? Hur kan digitaliseringen användas för att förstå både historien och på det sätt den har beforskats? Alltså, hur bygger man in lager av forskningsperspektiv, kritiska lager i visualiseringar och i tillgängliggörande av material? Och det är frågor som vi har utforskat i ett projekt som är avslutat nu. Så jag tänkte avsluta också då med ett projekt som är avslutat. Som heter Imitatio Maria, Jungfru Maria som förebild i det medeltida Sverige. Det var ett projekt som finansierades av VIA. Och det var inte bara jag som arbetade i det, utan även en historiker, en nordist och en konstvetare. Och det var ett projekt som undersökte hur Jungfru Maria retoriskt
I text såväl som bild användes som ett ideal för att uppmuntra medeltidens svenska kvinnor och män till ett fromt och dygdefullt liv. Och vad vi gjorde då, vi reste runt i ett hundratal svenska medeltidskyrkor i Sverige och dokumenterade dem. Jag tog ungefär, tror jag, 8-9 tusen bilder, fotografier och videoinspelningar från kyrkorna. Och då var frågan, vad ska vi göra med det här? Ska vi upprätta ett traditionellt arkiv där vi gör bilderna sökbara, vi organiserar dem utifrån plats, kyrka, upphovsman och så vidare? Eller ska vi göra på något annat sätt? Vad vi ville göra, eller vad jag var intresserad av att göra, det var att försöka bryta upp de här mer traditionella kategoriseringarna kring de här objekten och visa på deras multisensoriska kraft. För de här objekten var ju inte, det var kultobjekt som användes, de användes i kult och liturgi. Man tog på madonnorna, man rörde sig runt i kyrkorummet och så som de representeras i de gränssnitt vi har idag. Till exempel i kyrkan, i museerna och i de digitala arkiv som finns idag så reproducerar man en bild, eller man reproducerar, det är klart att det reproduceras en viss syn på, eller en speciell syn på vad medeltida materialitet är. Så det ville vi bryta upp. Vi ville fokusera det multisensoriska och en sorts medeltida rumslighet då i ett arkiv om det var möjligt. Så vad vi gjorde för att kritiskt beforska Jungfru Marias resa från kultobjekt till konstverk och hur bilden av Maria hade omtolkats i traditionen och representationen av henne i olika arkiv. Det var så då att vi istället byggde en digital interaktiv installation. Vi använde oss av stora högupplösta skärmar, sensorteknik så att man rörde sig runt i ett rum. Det här var utvecklat i Humla vid Umeå universitet där vi har mycket av den här typen av teknik. Vi skapade helt enkelt en digital interaktiv installation där man kunde röra sig och agera med bilderna då. Så, det är lite svårt att förklara, men ska se om jag kan få... Här ser ni i alla fall hur det pågående arbetet såg ut. Det här ger ju förstås också möjlighet att zooma in och arbeta med materialet på ett annat sätt. Men i det här rummet som ni ser delar av så finns det flera skärmar uppsatta runt med väggen. Och då rörde vi oss i det här rummet och så triggades bilderna beroende på kroppslig interaktion med bilderna. Och det var också kopplat till ljud och ljus. Och när vi arbetade med de här installationerna, så prototyperna som det ju blev, så diskuterade vi vad är det som händer nu här med materialet, med forskningsprocessen. Och det insåg att det vi skulle vilja göra då, det var att försöka översätta den känslan av att befinna sig i ett fysiskt arkiv på det här sättet till ett onlinearkiv. Är det möjligt? Hur gör man? Så vad vi gjorde då, det var att vi utvecklade, eller det här är bara en prototyp och den är absolut inte klar och den kommer inte bli heller för pengarna i projektet är slut. Men vi ville dels bevara installationerna och vi ville dels visa alla bilderna som ingick i arkivet. Så vad vi gjorde var att vi använde återigen en spelmotor. Så att om man besöker det här arkivet online så kan man se de här installationerna som vi gjorde. Man kan också gå ut ur arkivet och söka på bilderna i en rumslighet, så att säga, ett rum. Och här har vi då inte utgått från de traditionella metadatakategoriseringar, utan här kan man söka på Jungfru Marias emotioner, alltså kanske hennes hand på Jesus döda kropp och sidoställa dem i ett stort antal kyrkor. Så ett försök att bryta upp hur man har representerat Jungfru Maria tidigare då i arkiv. Det finns väldigt mycket att säga om det projektet, men jag hinner tyvärr inte det. Jag har 3 minuter kvar, tror jag. Så jag skulle bara vilja avsluta med att säga någonting om boken, som jag började med, boken och datorspelet. Det här Maria-projektet var ju ett försök att använda digital teknik för att synliggöra medeltida materialitet på ett nytt sätt. Kerstin Ekman ville synliggöra boken genom datorspelets form. Och jag sitter just nu med en grupp vid Göteborgs universitet som håller på att ta fram ett nytt förslag på hur det nya universitetsbiblioteket ska se ut i framtiden. Vi ska skriva klart rapporten imorgon.
Det har varit ett ganska mycket, det har stormat ganska mycket kring detta projekt. Och förvånande nog så är det så att inte sällan så betraktar man det digitala och analoga som motsatser i de här diskussionerna. Man talar som om det digitala ersätter det analoga. Och inte så mycket om, ja men nu har vi det digitala, men vad gör vi med alla våra böcker? Vad gör vi med de fysiska artefakterna? Så digitaliseringen är förstås inte bara en fråga om teknik, digitala metoder, sociala medier och nätverk. Det är också ett sätt att tänka, en struktur som påverkar vår blick på världen. Och inte minst så påverkar den vår blick på ett annat medium, på boken. Och intresset för bokens materialitet har ökat väldigt mycket de senaste åren. Och det kanske är först nu som vi inser att boken inte bara är en behållare för text, utan att den också är ett sätt att tänka, ett sätt att skapa nya tankar som skiljer sig från digitaliseringens sätt att forma tankar på. Och det är ju väldigt bra, vi vill ju digitalisera mer, att vi kan tillgängliggöra en mängd texter digitalt i form av databaser och så vidare. Men, och vi behöver göra det mer, vi ligger långt efter om vi jämför med till exempel Norge, Danmark och Finland. Vi måste ta en kraftansamling där för att få mer digitaliserat. Men det säger inget argument för att göra sig av med böckerna eller det analoga kulturarvet som har berörts i de olika biblioteksdiskussionerna. Bara själva närvaron av böcker markerar kanske inte en respekt, men en synlighet för en tankeform som är långt ifrån utdöd och som kanske kan få en tydligare kontur i och med digitaliseringen. När vi värnar analogt material, böcker, tryckt text, avhandlingar, monografiska avhandlingar, så ska vi inte göra det av sentimentala skäl eller, och inte heller av någon rädsla för digitaliseringen, utan vi ska göra det för att vi värnar en sorts tankens mångfald. Och för att vi genom digitaliseringen också kan upptäcka humanioran på nytt. Och genom humanioran så kan vi också upptäcka eller säga någonting nytt om digitaliseringen. Tack! Tack Cecilia! Har vi några direkta tankar, frågor? Alltså, jag tycker ju det här gestaltningselementet, jag är ju museiperson och jobbar med utställningar. Och det blir så spännande tycker jag när forskningsfälten som jobbar med det digitala också ger sig in i gestaltningsbiten och kanske just i de här labbformerna. Mm. Men hur mycket kommer ni här i Göteborg jobba med den typen av projekt ser du framför dig? Ja, jag skulle önska att vi kunde jobba väldigt mycket med den typen av projekt. Det är lite svårare här, för i Umeå så har vi två stora labb, eller jag har jobbat där i 10 år. Två stora labb med tung digital teknik och mycket resurser för infrastruktur. Här i Göteborg har vi en tryckpress, än så länge, och den är jag väldigt rädd om. Den ska vara hjärtat i det framtida digital humaniora-labbet som finns här. Men det är klart att jag önskar att vi skulle kunna jobba mer med också den här typen av liksom, rumsliga installationer och så. Och det finns ju andra som gör det här vid Göteborgs universitet, så att det finns ju säkert möjlighet att samverka och så kring den typen av projekt. Och det hoppas jag mycket på. Och det tycker jag är väldigt spännande. Här ser ni förresten typer från vår tryckpress. En annan sak som jag tänkte på i din presentation, det är just det här spännande här intersektionen med det materiella. Som också är oerhört intressant, just att det är inte antingen eller den här motsatsen. Utan vi är, och det finns ju den här materiella vändningen också i kritisk kulturarvsforskning generellt, som också är väldigt spännande. Ja. Det går bra. Frågan rör hur vi ska tänka kring bevarandefrågor och långsiktighet i den här typen av digitala projekt. Nej, men det är absolut nödvändigt. Det är absolut nödvändigt. Och också
både bevarandefrågan men också hur det ser ut för fem år sedan. Tittar man på projekt som är fem, sex år gamla så ser de hopplöst daterade ut. Och vissa av dem går ju inte längre att använda. Så att det är klart att det är en helt central fråga som ju måste lyftas i alla sådana här projekt. Ja. Ja. Det är olika. Det finns ingen samlad så strategi, vad jag vet i alla fall för detta, utan det är väldigt så kopplat till respektive projekt. Ja, men det borde lyftas en nivå, definitivt. Mm. Ja, hörni, det var ju en bra start på morgonen tycker jag, både med väldigt mycket utmaningar och massa möjligheter. Nu tar vi kaffe, ja, och syns fem i, okej? Okay? Tack Cecilia.